Emma Persson. Ja, bloggen är på Borens IP. Näst sista omgången uppskjuten matchen Boren mot IFK Norrköping. Redan klara serievinnarna. IFK Norrköping, Boren kämpar för att hänga kvar. Vi ser om Boren kan åstadkomma. Lovisa Gramma. Lovisa Gramma kommer. Spelar inte ljudsvinnare så. Jag sitter där nu. 1-1 just Finn Arvidsson. Mycket folk på läktaren. Mycket folk ljuder. 1-1. Det kan vara det som Boren behöver för att hänga kvar den här serien. Vi får kolla på tabellen sen. Thank you.